jävla trainer. Han kommer mot er från mitten. Jag ser inte ett jäkla skit. Jag såg ju på skor på den lådan när jag kom in genom smoken. En in sight, backside. I där. Nej, klart. Nej. Nej. Vem är det som passar där? Snyggt. Vi har gjort 140 på... Sista är 10 HP. Han är där också, Tony. Eller? Nej. Nej, det gjorde de inte. Snyggt. En till vänster där. Det är den Simon. Nice. Jag såg bara dem. Ja, Chamber är... Jag bombar. Han är till vänster. Ge mig. Nice! Så jävla gratis! Kommer upp. Robber Ace mitt intro. Jag whiffar allt. Jag kan inte. Genom dig. Så kommer en till. Sönder. Men alltså. Åh, jag flashade. Han kan du ta över den, tror jag. Kan han pika nu? Ja, nej. Jag har ju 8 HP, jag är rädd. Jag har vinkat allt för mycket skott där, kände jag. Inte. Han är där! Nu kommer den här... Den är kommer extra till hypade björnar igen. Kommer in på 5. Bomb ligger. Vid dig där på typ. Bomb ligger här. Oh, ja. Hej, hej! Hej då! Nej. Även. Nej, vi måste sluta gå. Är det död, Även? Vi måste sluta spela Oven. Okej. Okay. Okay. Jag kör 2. En här. Akta min. Nej. Vad sa Klos vänster, va? Ja, en fete. My guy! Och jag är 25 HP. Nej, ja. Jag är nästan. Ja. Admin. Nice gone nu. Fett. Fint. Nice, Conny. Så, jag... Vänta. Tete. Nej. Nej. Det är så mycket bättre, alltså. Topp! Åh, det var jättemid. Snygg. Nej, hon är också där, fan. Ja, det gött. Aj. Brittens. Jag kan se det. Died.